Ska du inte ha någonting alltså? Nej, har jag ju sagt. Jag äter inte såna skräp. Nej, nej. Gör som du vill. Fan vad goda hamburgarna är här. Vad beställde du då? En Royal Burger-meny. Det var ganska lång kö så det tar nog en liten stund innan den är klar. Men det är lugnt. Jag är inte så jättehungrig ändå. Fredrik? Mm? Men vad är det för fel med dig? Vad? Först låter du mig vänta en timme för att du ska på övertid. Och så tar du med mig hit när jag säger att jag är hungrig. Och så förstår du ingenting. Jag kan väl inte tro för att jag måste jobba över? Det handlar inte om att du ska jobba över. Men vad handlar det om då? Det handlar om att du alltid gör så här, att du är så himla oansvarig, att du alltid tänker på dig själv. Du är barnslig och faktiskt korkad. Vad fan, om det är någon som är egoistisk och korkad så är det ju du. Jag är egoistisk och korkad? Ja, på vilket sätt då? Allting ska bara handla om dig hela tiden. Du ska alltid försöka bestämma det ena och andra. Du fattar inte hur jobbig du är. Om det är så du känner, gå. Då slipper du mig. Jag måste på toa. Visst. Goddag. Det här mötet ska inte behöva ta så lång tid. Vi är nog klara på 5 minuter skulle jag tro. Vad är det som händer? Ja, ditt namn är väl Emily Beatrice Olsson. Förlåt mig i så fall, men jag trodde du visste. Visste vad? Jaså? Ja, det var ju lite pinsamt. Jag hade fått information om att du hade vetat redan sedan i fjol. Det gör det här mötet lite svårare. Hade jag vetat hade jag ju självklart presenterat mig först. Döden. Kallas också för dödsängen. Liemannen. Förstår att ta döden i hand, det är väl ingenting man vill antar jag. Så. Men ska vi få det här överstökat då, om du inte känner för ett parti schack först, vill säga. Nej, skämt åsido. Om du vill vara så vänlig och skriva på här, har du en penna eller vill du låna en av mig? Jag vet inte vem du är eller varför. Vad du vill mig, men kan du bara gå och låta mig vara så? Nej, det kan jag tyvärr inte. Berätta då vad fan det är som pågår, för det här är inte kul. Det här är ganska vanligt, vet du. Såvida den döende inte redan vet om att den ska dö, då välkomnas jag som att jag vore självaste jultomten. Men ditt beteende, det är fullt normalt. Hur har du fått alla att sitta så stilla? Var är Fredrik? Är det här någon slags skämt? För är det så är det inte kul. Jag skämtar inte. Jag är gravallvarlig. Nej. Förlåt, men det är faktiskt bara de här tillfällena som jag får ha lite roligt på. Annars så jobbar jag nonstop hela tiden. Nej, det är inga semestrar i den här branschen. Mina kollegor, de har inte mycket bättre de heller, men vad ska man göra? Ja. Så om du vill vara så vänlig och skriva på här, här och här. Det är för att försäkra kontoret om att du förtjänar en klass 9 efterlivsbehandling. Varför skulle jag skriva på någonting, va? Jag gör ingenting för att du förklarar varför varenda själ här inne är som förstenad. Ja, det vore omöjligt för mig att göra mitt
jobb om jag upplever tiden på samma sätt så som du gör det. Man kan säga att jag är överallt och ingenstans på samma gång. Så inget rör sig. För tiden står stilla. Ja. Där händer faktiskt. Det beror på hur man ser det. Kan saker och ting hända när tiden står stilla? Alltså, jag gillar ju såna där filosofiska frågor. Grekerna, de var riktiga hejare på det där. Jag tyckte nästan att det var lite synd när Sokrates dog. Jag är död. Nej, inte riktigt än. Va? Hur dör jag då? Nej, det kan jag absolut inte säga. Jag förstår det, va? Det är en av de första sekretessreglerna man lär sig. Om jag ska dö så kräver jag att få reda på hur. Talar liemännen om för sina klienter hur de ska dö så riskerar man ju att klienterna förhindrar sin egen död. Ja, och det vore ju jobbigt för the big guy, om du förstår vad jag menar. Nej, det gör jag inte. Ja, du vet, folk de kallar det för ödet huruvida saker och ting är förutbestämt och inte. Och det är det ju på sätt och vis. Han har skrivit ner var och när alla kommer att födas och dö. Och så alla de viktigaste händelserna i folks liv. Men allting annat är den fria viljan, så att säga. Haha! Jättekul allihop! Verkligen dödskul! Fredrik, du kan komma fram nu. Gör du inte det så går jag. Det kan jag tyvärr inte tillåta. Ja, men lägg ner. Sitt. Du vet, jag skulle vilja säga att jag verkligen inte har tid med det här. Men är det någonting jag faktiskt har så är det just det. Tid. Kan du vara så vänlig och skriva på? Stanna. Kom och sätt dig. Många undrar hur jag kan få folk att skriva på till sin egen död. Och till att börja med så frågar jag snällt. Men 8 av 10 gånger så tvingar jag dem till det. Skriv på. Hans vilja. Jag vill leva. Jag vill det, jag vill leva. Det vill alla. Mer eller mindre. Snälla. Ditt namn är väl Emily Beatrice Olsson? Och du är född i Örebro den 23 november 1992. Skriv på. Jag är född i Göteborg. Jag flyttade till Örebro när jag var 3. Ja, du vet, jag faller ju inte för såna där enkla... Men det är sant! Jag
flyttade hit. Jag var tre. Det måste finnas någonting i dina papper. Ja, men Emily från Göteborg. Det måste finnas. Det är väl skönt. Det kan väl. Titta, Elmar. Det måste finnas något om en Emily från Göteborg. Okej. Okay. Många försökte lura mig, men jag ska ge dig en chans. Jag gillar ju dig på något sätt. Vi ska se här. Här, ja. Så. Nähe. Och. Ja. Här. Titta. Det ser man. Intressant. Det finns alltså två stycken Emily Beatrice Olsson som är födda på exakt samma dag. Det är ju ändå märkvärdigt, kan man ju säga. Jag kommer inte dö. Inte än i alla fall. Det är inte ofta jag har fel, men det kan ju leda till katastrofala följder. Så jag får be så hemskt mycket om ursäkt, men jag skulle dock behöva min penna tillbaka. Så, tack. Ja. Och så får jag väl säga lycka till med honom där. Och är det någonting jag kan avslöja, så är det att kärleken är inte förutbestämd. Den finns till för att ge livet mening. Nej, men nu blev klockan mycket. Men du sa ju att... Jag vet att jag har för höga krav och tycker att jag bara så barnslig. Men jag förlåt. Nej. Kan du låta mig? Vad har jag missat? Nej, men svara bara. Kan du förlåta mig? Ja. Jag älskar dig. Jag älskar dig.